seglade vi i medvind rakt över sjön. Det gick skitbra. Jag vill bara att vi skulle hem sen också. Vi hade inte räknat med att man måste ha köl och roder när man seglar. Men vi fick bygga oss varsin paddel och det tog väl en 5-6 timmar att paddla hem. Då fick jag lära mig.